Hej allesammans och välkommen till en ny serie där jag ska rensa ut mitt smink igen. Bakom mig så ser ni mina sminkskåp och om ni har följt mig ett tag så vet ni att jag har enorma mängder smink. Och i skåpen bakom mig nu så har ni färdigrensade skåp och jag har valt att rensa ut mer, och då menar jag mycket mer än hälften utav min sminkkollektion. Mycket är, används inte längre, gammalt, använt, bleh. Och jag bara känner att det har varit så överväldigande. Okej, nu är det dags för setting spray. Och för om jag ska vara helt ärlig så använder jag typ den här som strax är slut. Jag har redan en ny här. Sedan min All Nighter, den står inte ens här för den står borta där jag plockade bort saker ifrån sminkbordet. Den står alltid framme. Det är typ de två jag använder på en daily basis. Så jag ska försöka vara hård för en gångs skull. Setting spray är något av det roligaste jag vet att testa. Men jag hinner inte använda de här. De tar sån jävla plats. Så Urban Decay Glow får givetvis vara färdig kvar. Den nya är från Nimia. Som är, jag har gjort en liten recension på Nimia på min Instagram. Men det är alltså Nikki Tutorials märke. Och I really been enjoying it. Den får absolut vara kvar. Jag tycker den är skitbra. Inget konstigt när det är Nikki Tutorials. Hon är ju verkligen setting spray queen. Jag gillar alla från Kaja. Jag föredrar verkligen That Dewy Look och That Hydration. Men Extra Hour är också bra, så de får vara kvar. Det är faktiskt en av mina absoluta favoritprodukter ifrån Kaja. De här två tror jag ryker ifrån Catrice. Det är inget fel på dem, men jag använder dem aldrig. Samma sak med Revolution, jag använder den aldrig. Det här är en väldigt ny som jag faktiskt i inspelande stund använde typ igår för första gången. Det är Real Techniques nya setting spray. Så det finns uppe på min kanal eller kommer när som helst. Jag vet inte vilken ordning de här grejerna kommer. Vi får se vad jag tycker om den. Makeup Mecca, så jag gillar den jättemycket. Jag gillar Makeup Mecca jättemycket. Men jag använder den typ inte. Så it can go. Jag älskar Budgies mistar. Jag har två stycken. Jag föredrar I Do You misten. Men den andra är mer av en uppfräschning tycker jag. Jag gillar båda och de får faktiskt stanna. Just nu i alla fall. När det kommer till MAC så har jag två stycken igång nu. Jag kommer aldrig använda upp den här Pink Light. Däremot så använder jag väldigt, väldigt mycket Magic Radiance. Det är min favorit. Jag har också en oöppnad, tror jag, MAC Fix Plus som jag längtar att få öppna. För den är ändå, det är ändå MAC Fix Plus liksom. So it can stay. Anastasia Dewy Set får också stanna. Den är super nice. Charlotte Tilbury får stanna. Morphe's får stanna. Den här är slut. Den här ska jag lägga i min empties. Det är verkligen ingenting kvar den här. Men jag gillar nästan den här ännu mer ifrån Morphe Luminous Setting Spray. So it can stay. Och den här från Charlotte Tilbury är faktiskt riktigt löjligt bra alltså. De här ifrån Beauty Act är också typ snart, nej det är de inte. Den här är tung, den här är snart slut. Jag gillar dem. Jag kommer behålla Hydra Prep Setting Spray. Och den där får gå som empties. Alltså jag använder aldrig Sandy Rileys Pink Drink. Jag tror att jag rensar ut den. Fuck it. Oj, oj, oj. Vad är du? Är det här korken till den? Nej. Huda Beauty's Glow Cocoa Setting Mist är superbra. Jag gillar verkligen alltså misten på den och allting. Men jag använder den typ inte. Jag tar den på en kanske så länge. Lancoms älskar jag men använder aldrig. NYX älskar jag också men jag använder aldrig. Jag måste vara hård. Använder aldrig Elfs, fast jag ska göra ett full face med Elf i dagarna. Så jag sparar den nog till den videon. Hatade Pixies Makeup Misting Mist. Använder aldrig Make the Makes Finishing Glow. Älskar Lykos egna Glow Mist. Den är sjukt bra. I'ma keep that. Gillar också Clinique's Moisture Surge Mist. Svintrevlig mist. Gillar också Hiccups. Jag har inte använt den så jättelänge. Det är inte så länge sedan den släpptes, men den får också vara kvar för den har jag också tyckt var jättebra. Gud vad dåligt det här går. Använder aldrig Pures. Alltså aldrig någonsin, så den får gå. Där är också Hiccups nya. Den här har jag verkligen typ inte hunnit testa, den nya återfuktande misten som är mer en hudvårdsprodukt, men den får också vara kvar. Använder aldrig från Milani. Helt ny från Beauty Blender, så den får vara kvar. Det här går inget bra. Har svårt att se mig själv använda den här Physicians Formula även om jag tyckte om den. Eller jag
behöver några budget. Nej, men jag behåller den. Älskar ju Hydro Milk, eller Hydro Misten, det är ju en av mina absoluta favoriter för glow. Jag har haft en fullstorlek som jag slog sönder för ett tag sedan, men jag har den lilla i alla fall. Sparar inte Essence. Den här från Benefit är också bra. Wet n Wild är också bra, men det är ingenting jag tenderar att använda. Den nya glow misten är från Beauty Act. Supertrevlig. Och det är samma sak med It Cosmetics, är också jättebra. Så det här gick ju åt helvete snabbt, hörni. Då kan jag inte behålla Huda Beauty, antar jag. Om jag nu var så dålig på att rensa ut. Så här ser den alltså ut. Den färdiga. Det är ju ingen plats att växa här. Så här var det ju sist också. Och det lägger jag över kanten ändå. Jag sparar Huda Beauty. Jag ställer Hiccups på ett annat ställe. Alltså den Hydro Misten. För det är ju faktiskt inte en setting spray. Elf kommer jag säkert att rensa ut sen, för att jag använder den aldrig, men jag ska göra ett full face av Elf, så den får faktiskt vara kvar till dess. Moisture Surgeon ifrån Clinique. Ja, jag rensar ut den. Alltså den är jättetrevlig, men jag behöver inte fler. Och sen tror jag, jag ställer också den här någon annanstans, Budgies återfuktande mist. Den är typ mer en sån här som jag har typ vid datorn för att mista mig, så den behåller jag. Men ja, nu är det lite mer plats här i. Vi ska se ifall ni ser. Faktiskt, det måste jag säga. Jag ska se om det är någon mer. Nej, men jag använder alla de här. Det gör jag faktiskt. Så då får de vara kvar. Jag tänker inte rensa ut saker bara för rensandets skull heller. Utan vill jag ha dem kvar, så vill jag ha dem kvar. Här finns det rum för en 3-4 till setting sprays. Så det känns ju faktiskt bra. De här ska jag alldeles sagt plocka ur, för att glowen är typ slut när som helst. Och det är även originalet. Så det blir ju jättebra ändå. Jag rensade ändå ut. Nu ska vi se här. Så här många. Det är ändå många. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 stycken. Och den här är slut. Så 17 stycken. Det är ändå bra, tycker jag. Go me, motherfuckers. I like it. Oh, välkommen till concealer helvetet av Margareta. Jag ska vara så jävla hård. Vem fan vill ha så här mycket concealer, kör ni? Jag tycker att jag rensar och rensar och rensar, och ändå så är det alltid så här. Här ligger för övrigt en ögonskuggsprimer som jag har använt under concealer. Jag hatar den här som en ögonskuggsbas, men under ögonen så har den faktiskt varit ganska trevlig. Jag har pratat om den tidigare typ i smink som jag ångrar att jag köpte, liknande grejer. Och ja, jag tycker inte om den, men jag uppskattar den faktiskt verkligen under ögonen. Åh, gud, nu ska vi se vad vi än ska börja. Det här är, jag lägger i den här rakt igen bunken med saker som jag ska ha kvar. Jag lägger väl här bredvid bara som jag inte ska ha. Dollface kommer jag nog inte använda. Jag har två helt nya från Urban Decay. Det är den vita och 21N som är min färg. De ska jag också behålla, för de är supertrevliga. Alltså du vet, jag ska typ plocka ut dem som jag vill ha, tror jag. För älskar Fenty Beauty's Bright Fix. Perfekt för personer som vill ha en lättare täckning. Upp till medium, lite korrigerande. Och otroligt fin utan någon makeup. Alltså typ annan makeup, foundation och så. Vad har vi mer då? Här har jag ju då Stay Naked, den får ju vara kvar för den är snart slut. Luminous Complexion Concealer från Beauty Act, jättetrevlig. Milk Makeups Sunshine Tint Undry, också jättetrevlig. Anastasias är ju en superfavorit. Jag har två helt OK färger. De är inte perfekta, men helt OK, så de får hänga med tills jag har köpt en perfekt färg. Ursäkta mig. Kom då. Hoppa. Hoppa. Jag fick en, ni ser inte det, men jag fick en hund i knät. Här kom en tass. Ja du, Born to Glow görs ju inte längre, så jag behöver inte ha den kvar. Det här har varit en jättefavorit, men ja. Den här är också jättetrevlig. Jag älskar Lancome's Taint Idol Ultra. By Terry's concealer är faktiskt också jättenice. Älskar Catrice concealer, camouflage, den är jättehärlig. Älskar också Morphe's concealer, den är också superbra. Vad älskar jag mer här då? Jag gillar verkligen Rebecca Stellas concealer. Den har de gjort jättebra. Tarte Shape Tape Ultra Creamy. Jag har den i färgen 22N. Är jättebra. Gud vad frustrerande det är att ha dig här, gubben lilla. I mitt knä. De är kanonbra, så de får vara kvar. Tarte Shape Tape hatar ju jag. Men jag har den alltid som referenspunkt. Så jag måste ha den i min kollektion. Älskar... Nu ska vi se här.
älskar, det här är ny för det är en annan färg än den jag har. Här är den öppnade. Precis, det är två olika färger. Hydra Shapen ifrån Makeup Mecca är skithärlig, men jag gillar ju verkligen Makeup Mecca. Gud vad bra det går då, hörni. För mörk använder inte Body Shop. Älskar Charlotte Tilbury och Pat McGrath. Charlotte Tilbury är nästan slut som ni ser på den där lilla grejen. Den har jag inte. Den här har jag tyckt är ganska okej. Hydrating Hydro Concealer ifrån Elf. Ska vi se. De här färgerna är inget bra. Jag hatar ju Kajan, den tänker inte jag kvar. Jag kan inte använda den. Annars har jag sparat typ allt Kaja för preferens, men jag kan inte använda den här. Älskar NARS Creamy Concealer. Här har jag en till Kaja som jag inte vill ha. Sephora hatade. Är trött på Fentin alltså. Nej. Jag gillar de här till exempel. Sensayen är faktiskt riktigt god. Den tror jag. Där kommer lite nos. Sensays Highlighting Concealer. Supertrevlig. Den behåller vi. Men annars så är det. Alltså jag tycker inte. Oj, här var två elf. Undrar vilken det är som jag är i färgen. Fair, Warm eller Light Ivory. Jag behåller båda så får jag swatcha något framöver. Men det här är inte nödvändigtvis dåliga concealers allihopa. Men de är fel färg, gamla eller så tycker jag inte om dem. Vad är det min lilla tasshund? Vill du helst sitta på bordet? Det får du inte. Så att det är egentligen ingenting. Hatar Kajan. Hatar Best Skin Ever. Fel färger. För matt för mig. Så att det är ingen idé. Gillade inte milken och fel färg. Fel färg men älskar. Gillade inte. Alldeles för gammal. Fel färg. Fel färg. Fel färg. Fel färg. Fel färg. Älskar men fel färg. Gloss Gods gör inte längre och fel färg. Creaseless Concealer hatade. Den här tyckte jag om från Shiseido men alldeles för ljus. Bobbi Brown sådär. Fel färg. UVS Place alldeles för fulltäckande alltså. Nej. Alltså Rare Beauty tyckte jag egentligen om. Men jag tycker bara att den är okej. Det är okej. Den här gillar jag jättemycket. Den här ska jag behålla. Boing från Benefit. Men alla de här får gå. Och det är bara de här. Tjong, som får vara kvar. Vad säger du om det, Halisen? Han sitter och sover i mitt knä nu. För er som undrar. Det är inte jag som håller i honom för övrigt. Det är han som håller i mig. Jag kommer lite nos. Så, ja. Låt mig vara stenhård på konsulera. Jag tror också att jag ska ändra så att de här står typ i en liten kopp eller något istället. Så att jag använder dem mer. Men ja, den enda som jag skulle kunna tänka mig att köpa om här just nu. Som i rätt färg ändå. Det är typ Huda Beautys. Den är jättetrevlig. Superhärlig verkligen. Och den där från Sensai tror jag. Nej, förlåt. Shiseido. Den skulle jag också kunna tänka mig att köpa rätt färg. But the rest, they have to go. Så är det bara. Okej, hur det har blivit så här med puder är liksom en chock för mig. För att jag är torr liksom, jag gillar inte ens puder. Och jag använder på riktigt typ 4 puder i de här lådorna. Och jag orkar inte mer. Absolut inte mer än en sån här får behållas. Minst hälften, rakt i papperskorgen. Okej, jag häller ut allihopa och så börjar vi därifrån. Okej, låt oss bara börja någonstans. Älskar Huda Beautys Baked, det får vara kvar. Anastasia Luminous är ju min ultimata favorit, så den får också vara kvar. Sen slänger vi resten. Nej, jag älskar Charlotte Tilbury's och det här börjar att ta slut. Jag kommer att köpa ett nytt. Du ser vad jag har gjort med den här stackaren. Jag kommer att köpa ett nytt när det tar slut. Det finns jättemånga puder här som jag gillar, men jag använder dem inte för det. Nej, jag älskar de här ifrån Pure. Jag ska bara hitta den tredje. Men jag behöver inte alla tre färger. Jag tar bort två, jag behåller bara Translucent. Jag tackade ja till alla när de släpptes för att jag visste inte vilken jag ville ha. Men jag använder bara Translucent typ. Så använder typ inte, älskar i och för sig, kanske.
Sensize lösbuder, 100%. Den ska vi absolut ha kvar. Kajas båda lösbuder ska vi ha kvar. För det första så är de faktiskt några utav de bästa produkterna från Kaja. Och sen är jag ju, som jag pratade om tidigare, en, eller vad jag tror är tidigare, jag vet inte vilken ordning jag fått saker. Jag är ju en hoarder när det kommer till Kaja, för att jag alltid kommer behöva ha dem som preferens. Nej, Makeup Store. Nej, Vichy. Nej, den här nya paletten är från By Terry. Är med setting powder. Den här tänker jag är perfekt typ som nu när jag ska resa. Och jag behöver ha flera olika typer av puder med mig. Så den ska jag definitivt ha kvar. Men det går ju redan åt helvete det här. Det märker ni kanske. Nej. Nej. Orkar inte. Morphe var bra, men nej. Jag skiter i Pures. Den här har jag precis testat. Jag vill testa lite mer för att kunna säga helt säkert vad jag gillar. Älskar den här från... vad heter det? Too Faced, men alltså, den tar sån jävla plats, så nej. Nej. Alltså jag gillar den här jättemycket från Urban Decay, Stay Naked, jag gillar hela serien. Ni vet att foundationen är min absoluta favoritfoundation, så, men jag använder aldrig den. Älskar, jag älskar att jag älskar alla som har störst förpackning, förbannat. Men jag älskar Beauty Acts Hydra Sheer Powder. Jag älskar, men den är gammal. Det här är samma Prince och All Nighter från Urban Decay, så jag behåller bara originalförpackningen. Det är lättare när jag recenserar saker. Det här är liksom, jag orkar inte längre, jag har haft den här skit länge, RCMA, jag använder aldrig den. Använder inte så mycket. Cloudy Airy Set, den här är ganska ny och jag har inte testat den så jättemycket än, så den får också vara kvar. Hourglass, älskar. Jag kommer inte använda, jag älskar de här från Makeup Mecca. Så de kanske jag behåller. Den här är också skitbra, men den är så gammal. Så nej. Älskar blotting powder från LO Cosmetics. Alltså älskar. 100% stay. Bye bye pores från It Cosmetics. Nej. Älskar, men nej, nej, nej. Av inga speciella anledningar. Nej. Upsalitpudret ifrån Palina älskade alla. Jag förstår inte riktigt. Om jag ska vara ärlig. NARS, den här är skitbra. Snow, den behåller vi. Make the Make, nej. Glossier, okej, men nej. By Terry, nej. Pat McGrath, ja. Smashbox, ja. Eller nej, jag hatar förpackningen. Jag blir redan arg. Åh, älskar Dior-pudret. Här märker jag ju direkt att det är dyrare puder som jag gillar. Verkligen. Nej. Det här är den nyaste, den har jag också precis testat. Den behåller vi från Bare Minerals. Laura Mercier, nej, nej. Patte Magratte behåller vi, sörni. Här är vi Bougie Ass. Älskar de här ifrån Beauty Blender, men han är bra. Han är bra glittrig alltså. Han är bra skimrig, men han är fin som fan. Han får vara kvar. Och mina Hourglass får också vara kvar. Det här är Dim Light. De här är jävligt gamla, men jag älskar de här alltså. Nej, du får gå. Jag använder aldrig dig. Den här däremot, nej. Vet ni vad? Away. Jag behåller hellre de stora paletterna. Typ julkollektionen och det. Men jag behåller lilla Dim Light. För det är ändå den jag använder allra mest. Och den har jag i en mini här. Så den kan stanna. Och vet ni vad? Jag behåller faktiskt båda Makeup Mecca. För de här är faktiskt jättetrevliga. Och jag behöll inte så många. Gud vad många rensade ut. Det här är de jag inte ska ha kvar alltså. Jag tror inte ni tror mig när jag säger det här. Ska jag motivera lite då? Den här är från Clarins, är jättetrevlig. Den heter Evermatte Powder Shine Control. Den är jättebra, men jag är inte torr nog. Det här är Translucent Glow från Laura Mercier. De har tagit tillbaka den här och släppt en ny glow-variant. Så den finns liksom inte längre. Jag gillar Isadoras Velvet Touch, men jag tycker att de här är lite för pigmenterade. Alltså den är lite, ja, den är lite för pigmenterad för att använda den så som jag vill. Peach Perfect pudret ifrån Too Faced är bra, men inte mer än bra. Och jag är inget jättefan av Too Faced, jag har typ rensat ut allting från Too Faced för att jag är inget fan. Jag gillar också Hyaluronic powdret i färgat ifrån By Terry. Men jag behöll ju paletten, så det känns typ som att jag behöver inte behålla mer. Smashbox
av den enkla anledningen att jag hatar förpackningen. Glossier är också okej, men det är ingenting speciellt. Samma sak med Make the Make. Det här är ett jättefint puder, men det är ingenting speciellt liksom. Puder som typ Sensai eller Anastasia, de sticker ut i hur fin finishen blir och hur ligger på huden. Men det gör liksom inte de här. Så they can go. Det här gör jag för att det är dags att släppa de här. De är gamla. Margareta, beställ en ny istället. Med det sagt, jag gillar inte paletter egentligen när det kommer till ansiktet, utan jag gillar singelprodukter. Inget speciellt. Det här Filorga-pudret är bara använt några gånger. Vitt cast som fan på bilder, så jag kan inte använda det. Den här Rare Beauty-grejen är också liksom mer, det här är blotting powder och typ som en puff som är fylld med produkt. Och det är liksom inte gjort för mig. Den här fick jag i ett kit när Rare Beauty släpptes, och det är liksom inte, nej, men det är liksom inte gjort för mig. Den där förklarade jag ju då, och den med gammal. Gillar inte direkt. Den här gillar jag egentligen från It Cosmetics. Jag lägger den lite åt sidan. Gud, nu övertalar jag mig saker ifall att jag vill byta ut den till något. Använder aldrig. Gillar från Makeup Mecca, men jag använder den liksom inte. Hur mycket jag än har den så slutar det inte med att jag använder den. Fast jag gillar den. Jag lägger den också i kanske högen. Använder aldrig. Älskar. Men jag använder den inte heller. Ingen åsikt. Gammal. Kommer aldrig använda. Inte min grej. Pure är också jättebra, men jag behöver inte ytterligare en sån här. Jag sparar hellre Makeup Mecca Powder Foundationen än den. Ingenting speciellt. Asgammal. Makeup Stores Wonder Powder is a Nye är livet. Det här är så bra. Problemet är bara att de här är aldrig i stock. Inte ens nu när Lyko har köpt upp Makeup Store så finns den här i stock. Så är det inte så. Behöver inte alla färger. Ingenting speciellt. Alldeles för mycket plats. Och fan också, det är ändå för mycket puder kvar. Låt mig bara skuffa de här lite åt sidan. Så här ser den ut nu. Om 2 dagar så kommer den här vara överfylld ändå. Så jag måste se om jag kan få bort någonting mer. Jag är lite sugen på att behålla de här 2. Men bara om jag tar bort någonting mer. Nej, jag vill inte ta bort någonting mer. Nej. Jag har hellre kvar de här än de här 2. Så de här får också gå. Nej, fan. Jag behåller Makeup Mecca också. För att jag tycker verkligen att den är bra. Makeup Mecca gör jättemycket bra produkter. Och det där är verkligen en av dem. Och det här känns mer än tillräckligt. Det här är ändå alldeles för mycket puder. Men jag ska verkligen försöka att inte köpa några puder. Men det blir liksom så. Jag vill göra full face och testar. Och det släpps så mycket roliga puder. Men det här känns ändå realistiskt. Som att jag kommer att använda alla de här. Helt ärligt. Jag tror verkligen det. Nej, Nars, du får fan åka. Det handlar inte om att jag inte tycker om dig, men jag kommer inte använda dig. Blotting powder. Vi ska se här bara. Om jag kan vara real. Nej, men alltså jag kommer inte använda All Nighter UD-pudret heller. Den är jättebra, men det är ingenting jag väljer. Det är verkligen inte det. Nu känns det lite bättre. Ja, nu känns det lite bättre. Nu finns det lite utrymme här liksom. Att köpa något mer puder om jag vill det. Yeah! I'm keeping them. I'm throwing all this away. It's a lot of powders. Alltså det här är mer än hälften. Det är mycket mer än hälften faktiskt. Och det gör mig jätteglad. Alltså verkligen så glad. Tack för att du kikade på dagens video. Jag hoppas att du gillat den här omgången med Rensa smink med mig. Glöm som sagt inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!